Du får en bajsdel. Kom gå och klappa det just då. Bajsdel. Du går bajsdel. Du får där bajsdel. Bajskorv, det är ju... Du får bajsdel. Bajsdel. Hej, hej. Ingen humla som kommer att ta dig. Humla! Humla! Humla, humla, humla! Humla, humla! Nej, tack du. Kom hit. Ligg ner. Här sidan. Titta på det. Pitt, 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 pitt. Pitt, pitt, Nej, pitt, på pitt. sidan. Kolla, sen lite det. Ja, det är Olle. Titta på det. Yes. Det är min. Ja, precis. Titta på det. Hur han vill det då? Titta på det. Det är så bara Ska du fråga om man vill det då? Snälla huvudet. Ska vi ändra den här och så kan vi få en annan spruta? Nej, det var åt fel håll. Nej. Försöker det sätta upp vattnet va? Det är på mina. Det sätter upp här. Ja, det sätter upp vattnet. Jag tänkte upp till plan. Kommer dit på. Är det busigt in där?